There are ancient tribes deep in the Amazon who have perfected the art of torture over hundreds of years. The Federation embraced this heritage, enhancing it with more sophisticated methods. They kept Rourke in a hole for months, feeding him food mixed with the poisons of exotic plants. As they broke down his body, they went to work on his mind. When his mind broke, they went to work on his soul. They rebuilt what was left, twisting him to their purposes. The process was excruciating and exacting. Rourke was their ghost now. The perfect weapon to use against us. Det där lät det hemskt, men ja, tack så mycket. Välkommen till en ny del. Kom du göra oss del 9. Same thing you did. They set me free. Känns inte som han är den där onda. Typ. Ghosts don't break. Now, I'm gonna ask you one more time. Everyone breaks, Elias. Ah, det gör. Why don't you ask your buddy Ajax? Well, he was still with us. Grab his chair. Grab his chair. Va? Det är ju en flygplan, utan det här kan vi inte göra. Logan, bring him to me. Aha, men de... Så, okej. Bring that bastard over here. Varför kunde du bara ställa det här borta istället? Åh, oh, shit. Han tänker hota mig och kasta ut honom. Shit. Jag håller med. Det här känns bara hemskt. Det här känns inte rätt. Mm. Vi stannar här. Ja, jo, det är precis bredvid. Så, är det här inte tillräckligt bra? Shit, alltså, det här känns inte rätt. It's over, Rourke. We beat you. Shit, alltså. You haven't beaten me, Elias. You just made my job a hell of a lot easier. Vänta, va? Shit. Shit! Shit! Ja, det här är inte bra. Det här är inte alls bra. Det här är inte alls bra. Shit. Rourke. What the... Shit. Och en med andra. Shit. Shit. What the... Åh, gud. Åh, gud. Shit. Vad händer med de andra? Okej, vet du om du hade en fallskärm, men... Vad händer med de andra? Ah. Ah. Åh, shit. Okej. Ja, men vi överlevde i alla fall. Någonstans mitt i Amazonen. Och bit i träd. Våra kompisar... Här. Var någonstans? Okej. Vi är ensamma i en djungel med en kniv. Det känns inte särskilt säkert. Okej, han lever i alla fall. Och jag då? Ska inte jag sett jag typ här? Okej. Det var ett väldigt epic intro till del 9. Och en kniv i alla fall. Jag är rätt så skadad här. Okej, det har vi några. Det är rätt så laggigt här, det är ganska mycket som händer här. Väldigt mycket grafik. Så är det lugnt här. Crash site, vad har vi den då? Okej, vi har som en liten sensor-grej på vår arm där, som visar så alla är. Det är lite bra fall. Ta lite, vi tar det här stället innan.
han först där. Den här silenced, nej den är inte. Okej, vi skiter han. Går åt han bara. Han ser oss inte. Hoppas jag. Okej, vi går upp här. Hur kan det vara så många här mitt inne i djungeln? Det ska inte finnas någonting här inne. På de djungeln. Två här. Va? Hur kan det vara två? Okej, det är då som bredvid honom. Shit, de sa mig. Fail. Ja, oh, jag tyckte jag gömde mig så fint i gräset där, men nej. Okej. Kan jag ta det han här först på hans vapen i alla fall. Shit. Vad så sköt han inte för? Det här är en silencer för det är han är bättre. Eller borde vara. Jag borde se att vi kan använda den. Okej, okay. Jag fattar inte vad som hände, han sköt, ingenting hände ju. Så det här står man. Jag vet inte vad hände med vår kubiad där. Okej, okay. Nu får jag ner dem här nu. Se dem. Vad är den tredje? Var inte den till? Tydligen inte. Så någonting på crosshair, det blir rött, jag vet inte. Shit, va? Va? Det här är viss här instead. Okej, göm dig, göm dig. Jag vet inte var jag är längre. Där kommer jag ifrån, då ska vi hitta oss fortfarande. Tror jag. Kommer någon mot mig. Där har vi en. The one. Ja, det är den. Ja. Okej. Fortsätt. Tre, två av den här. Okej. Okay. Nice. Det här går bra. Jag vill att det är lite ställt, för det är en så mycket rekord annars. Så det här går bra. Här har vi crash site. Shit. Jag verkar ha lite många här. Ser på många. Ja, det är många här. Run. Shit. Ja, det är rätt många. Jag skulle faktiskt gå rakt på dem där framme. Det gör det. Okej, okay, nice. Shit, det är någon där framme. Oh shit, det är asmånga här ju. Så många var det en hus. Shit alltså. Vi går runt. Vi går runt. Okej, okay, nice. Ändå upp på kullen. Går upp sig an. Okej. Okay. Var är han? Precis framför oss. Han är uppe kanske. Nu förstår jag inte hur mycket här. Jag ska precis ovanför oss. Eller precis två steg framför oss eller något. Här kommer vi inte igenom. Så djupt terräng det. Man finns inte här av den. Shit. Det var en lite annorlunda recall för jag trodde att den gick lite snitt. Nu går vi bort från wreckaget, det vill vi inte göra. Vi vill ju komma tillbaka till wreckaget. Det är allt bra. Var kommer vi nu? Här skiter vi bara, vi bara fortsätter. Här har vi några. Shit, det kommer jag inte här. Tre pers plus en droppe. Fyra pers nu. Shit! Det var någon här också. Precis här var en. That's badass. Okej, okay, det måste vara alla. Okej.
Okej. Okay. Jag går tillbaka till Wreckage, jag tror det är rätt ställe att vara där. Jag vill komma upp på den här kullen, men man kan göra det. Här, nej. Jag är alltså inte upp där, som var här. The Wreckage. Shit, shit, varmt, varmt, varmt. Fokusera. Varför fokuserar ni inte? Nu. Det är bara en där, ser jag inte riktigt. Då kan han vara så länge. Okej, okay. Vad är Hesh och Elia som andra? Jag ser fortfarande bara en där, för att det ska vara två där. En lite längre bakom mig. Om jag skjuter på han kanske någon kommer fram. Där har han. Tror jag. Shit, vi har han precis här. Jag har en till här framme. Där. Shit. Okej, det var alla. Nu är frågan. De sa möt oss vid... Du är runt Wreckage, för jag stod. Fast sen... Vet jag inte. Vad är våra objektiv? Regroup with Ghost. Och de sa att de var vid Wreckage. Shit. De är inte här. Aha. Okej. Jag antar att vi ska upp här då. Jag ser ingen på min track nu. Okej. Ta det där lugnt och försiktigt. Här är någon god. Hej. Ja, vi är klara. Okej. Vad är Hesh? Och just han var med M-killen, jag vet inte vad han heter. Merrick heter han, ja. Vad är de då? Ja, precis. Okej. Nice. Det gick bra, ja. Det gick bra. Okej, nice. Vi regroupade, alla överlevde. Det är nästan lite coolt att vi håller det. Jag vet inte, fast... Jag har ingen aning vad det är ens. Sydamerika någonstans. Okay. Alltså det är så himla vackert det här spelet nu. Det är mycket vackrare än alla andra gamla... Call of Duty-spel. Det är vackert. Wait for it. Jag kan bara skjuta ner han som sitter där annars. Då skulle hela helikoptern krascha ner. Okej. Okay. Vad springer hon iväg för? Varför är det sådär jobbigt glittring där? Asirriterande, jag vet inte om det är någon bugg eller något. Ja, det här är något bugg. Så här ska det nog inte vara. Vi bara fortsätter och hoppas vi inte såg det där. Hela vattnet är buggat. Nu, slutar det. Nej, nu börjar det igen. Okej, det är lite bugg. Men då sa han. Ja, jag kan stå ut med det här vattnet. Så vi kan ändra i difficulty, eller inte difficulty, jag tror man kan kolla advanced video, sen kan man gå ner här, water någonting, där, water map, top low kanske, ser någon skillnad. Nu ser jag. Okej, så nu är vi tillbaka här. Jag vill bara stå ut med det här jäkla vattnet. Lite bugg. Okej, lite bugg, men jag har asmycket bugg. Det här är ju hemskt.
Vad har ni gjort, developers, när... Om jag bara kunde se dem skulle jag göra det. Så nu ser ni inte det i alla fall. Okej, sådär, nu försvinner det. Det där var en jättekonstigt bugg. Jaja, slipper vi det i alla fall. Okej. Skärper lite på handen där. Okej, vänta, jag var vårt objektiv. Evac to the river for exfil, okej. Okej, då kan vi ta ut. Jag tar han. Oh shit, det är många här, jag kan inte ta han. Okej. Du tar det lugnt nu alltså. Jag vet inte hur säkert det här känns. Det här känns inte alls säkert. Now, what are now? Jag bara följde efter det, det känns inte säkert det här. För att de inte kan säga det, det är helt såhär. Move. Okej. Okay. Okej. Okay. Bortflyga. You know, like. Okej. Okay. Okej. Okay. Var är vi nu? Oj, nu börjar jag avskräpa ett slut. Kelly's overhead. Wait up the tree line. Let him pass. Terrific. Quiet, keep low. Beat up at the ridge on the other side. De kan inte se sådär långa gräs, tror jag. Ja, alla går på ett led. Vi gör ju det! Vi är ju... Här är man ser den typ nu ser jag inte han ju. Ja, gud tajt, förlåt. Shit, jag ser honom inte där. Lol, nu bara, ja, nu springer vi vidare. Oh shit. Okej, okay. Nu skjuter de raket på någonting. Oh shohoj. Fasken, vad sköt de den ifrån? Var? Okej. Okay. Shit, okej, okay, okej. Okay. Oh shit, nu, oh shit! Det här känns inte alls bra. Shit. Oh my god. Du kan inte springa upp skogen. Det här är inte bra. Ni springer upp regnskogen. Shit. Oh shit. Ner, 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 ner. Okej, spring. Va sjutton? Varför inte, va? Okej. Oh my god! Oh shit! Upp med dig! Logan, inte upp! Inte upp! Ah, bra. Det där är våra. Nej. Jo. Det här var det.